halkar ner till etappen. Det är Vingemåne turneringen för Rickard Vingas på andra platsen. Robert Vingas är redan nu och jobbar på Vingemåne som kan vara kant och håller bakom på sin andra plats där. Försöker att stressa Vingemåne som sköter frivakten då i sista omgången. Sedan gick den andra av och han har gått för första plats.